Mina vänner, nu är klockan 12 och välkomna till Hallandstimmen. Idag har jag ju nöjet att få samtala med Camilla Waltersson Grönvall, vår socialpolitiska talesperson i Moderaterna. Varmt välkommen Camilla. Tack så mycket. Och varmt välkommen till Halland ska jag säga. Digitala Halland. Så här kör vi nu så att alla i Halland ska möjligt kunna få lyssna på dig och vår politik. Ja, det är jättebra. Ja. Det är ju suveränt. Vi längtar ju efter att få träffas fysiskt igen och jag åker gärna till Halland fysiskt. Ja, det kommer du också få göra givetvis. Men vi börjar så här. Men det här är fantastiskt att få att möjligheten finns. Vi har ju verkligen utvecklat det här sättet att mötas. Så jag tror att även när det väl finns möjligheter att träffas fysiskt så kommer vi att använda det här formatet på olika sätt i betydligt högre utsträckning. Det instämmer jag med helt och hållet. Ja du Camilla, alltså det har minst sagt ett intensivt år för dig kan man säga här med pandemin. Drygt ett år, det är ju 15 månader nu. Och många av de här frågorna som har berört i pandemin och corona och allting har ju hamnat i socialutskottet. Så jag tänkte att vi börjar lite grann där. Vi kan nästan gå tillbaka för 15, ja ett år sedan. Ja. För då hade vi moderater var ju ganska kritiska mot regeringen. Vi vill ju att man skulle öka på testning och detta. Beskriv lite grann hur det var då för oss. Ja, för min del så började det på något sätt där startade jag min tidslinje den 30 januari då jag begär att socialminister Hallengren ska komma till utskottet för att redogöra för hur regeringens beredskap ser ut om utifall att det här viruset når Sverige. Och av en tillfällighet naturligtvis så har man dagen efter en presskonferens, den första presskonferensen som regeringen har där de redovisar att de anser att beredskapen är god om det här viruset nu skulle nå Sverige. Och sen vet vi vad som hände, det gick ganska fort, det första fallet i Jönköping och sen rasslade det på ganska rejält. Och det är ju socialutskottet och finansutskottet kan man väl säga, det var ju de två utskott som kom att bli väldigt starkt berörda redan från början. Och vi ställer oss ju tidigt frågan, varför testar vi inte mer? Om vi inte testar så kan ju vi inte veta vilka som är smittade. Vi såg att övriga världen ganska snabbt kom igång med en väldigt omfattande testning och smittspårning. Men det gjorde inte Sverige utan jag skulle säga att vi blev nästan lite raljerade över ifrån regeringens sida. Vi var ju båda med när vi träffade ministern och departementet liksom myndigheterna på socialutskottet och vår partiordförande körde ganska hårt på den här linjen också. Vi blev lite raljerade och nästan förlöjligade i början men man kan väl säga att historien har visat att vi hade rätt och det var viktigt att vi drev på regeringen. Sen var ju nästa del skyddsutrustningen och man kan väl säga att det här förra året följde samma mönster. Regeringen var hela tiden väldigt, väldigt sent på. Allt ifrån när det gällde att hantera den ekonomiska krisen och att stödja de människor som direkt hamnade i ekonomisk knipa. Både företag och enskilda. För det är klart att när vi stänger ner samhället då är det väldigt många som blir drabbade. Och där har ju inte minst vårt gäng i finansutskottet drivit på väldigt hårt för att få olika lösningar på plats. Ja, sen handlar det om coronakommission. Ja. Det har handlat om mycket som vi har drivit framför oss och där vi har fått mycket på plats. Ja. Och vi kommer in lite grann på den. För att det som du säger, det var smittspårning och det var ju testning och skyddsutrustning. Och sen var ju coronakommissionen kom ju med rätt så kritiska påpekande mot regeringen. Att man hade inte skött detta speciellt bra. Och hur är våra tankar där vi moderater? Vad hade vi gjort annorlunda och hur ser du på framtiden nu inom äldreomsorg? Vad är det vi måste göra så detta inte inträffar igen? Vad man konstaterade var ju att regeringen lämnade kommunerna i väldigt hög utsträckning åt sitt öde. Man koncentrerade allting på hälso- och sjukvården och regionerna medan också de som arbetar i kommunerna lämnades i hög grad ensamma och i väldigt hög grad utan skyddsutrustning. Så man kan väl säga att Coronakommissionens delbetänkande som kom i december, det gav både ljud och luft åt kända strukturella problem sedan lång tid tillbaka men som naturligtvis sattes i blixtbelysning under pandemin. Vad vi har svarat med är ju dels att vi behöver se till att vi har en annan medicinsk kompetens. Det är ju den vi framförallt ser saknas i våra särskilda boenden. Sedan vi införde ädelreformen i början på 90-talet så har ju det hänt väldigt stora saker med hur våra boende mår, hur gammal man är. Oftast är man betydligt mer sjuk och mer skör än vad man var för 30 år sedan. Och det har inte fungerat när det gäller
hur hög medicinsk kompetens vi har och hur hög geriatrisk kompetens man har på våra särskilda boende. Och det vill ju vi förstärka. Vi vill också se över anställningsformerna så att det ska finnas en högre grad av kontinuitet. Man ska inte behöva träffa så många som man ibland gör, både inom särskilda boenden men framförallt kanske inom hemtjänsten i vissa kommuner. Vi har också lagt en betydande resursförstärkning för att kunna genomföra kompetensutveckling och förstärkningar på olika sätt tillsammans med Kristdemokraterna och Vänsterpartiet. Sakpolitiken går före och vi talar ju och samarbetar med alla partier där vi hittar gemensamma frågor att driva. Ja, det är också en sak som jag skulle vilja komma in på lite senare, vi kan lika väl ta det nu. Det som du säger är att vi samarbetar mycket och vi pratar med alla partierna, och det har ju blivit väldigt mycket nu i socialutskottet med utskottsinitiativ där vi har faktiskt gått framåt väldigt mycket med, genom att prata med många. Hur resonerar vi kring detta? För det är ju inte så vanligt. Det vill vi och finans kan jag tänka mig så ha flest utskottsinitiativ där man går samman. Kan du beskriva lite grann hur det arbetet har varit? Ja, ett utskottsinitiativ för de som inte riktigt vet vad det är ju när vi har möjligheten att lägga ett konkret förslag direkt i utskottet. Normalt sett så är ju våran möjlighet att driva på frågor genom motioner, men det här är ju en möjlighet att kunna framförallt ta upp en aktuell fråga som inte hanteras i våra handlingar eller i våra betänkanden på något annat sätt. Och vi har ju lagt väldigt många utskottsinitiativ under det senaste året. Därför att det har varit extraordinära situationer. Det har handlat om allt ifrån att få till den informationskampanj som vi ser här behövs eftersom vi inte når en tillräckligt hög vaccinationstäckning i utanförskapsområdena och regeringen släpar benen efter sig även här, till att säkerställa att det går ut ersättningar till människor i riskgrupper. Det har ju varit en hjärtefråga för mig under det här senaste året att människor som tvingas hålla sig hemma fram till att man får en vaccination helt enkelt, som riskerar att dö om man drabbas av covid-19, inte har haft någon ekonomisk ersättning. Och jag har inte ord för att säga vad jag anser om regeringens hantering av dessa svaga, sköra människor i det här sammanhanget, utan man har verkligen sett till att det ska vara så svårt som möjligt för de här människorna. Så att vi har ju märkt att vi har haft ett väldigt fint samarbete i socialutskottet. Vi har nog arbetat samman oss i det här utskottet på ett sätt som, ja, det påverkar allt arbete skulle jag vilja säga. Du sitter ju tillsammans med mig så jag tror att du kan verifiera att... Och trots att man inte har träffats fysiskt så har du ju lyckats få med dig väldigt många av de andra. För att jag menar, det är ju väldigt mycket prat bakom kulisserna om man säger de här frågorna givetvis. Så att jag tror att våren... Jag var ju på plats hela våren. Ja, i början på det var det. Hela våren faktiskt. Ja. För vi ändrade ju inte de reglerna förrän i mitten på hösten. Och jag tror att det som vi grundlade, alla vi som möttes här, och för det är lättare att komma överens när man träffas fysiskt och får en möjlighet att prata flera tillsammans än vad det är via skärm. Så att det har väl möjliggjort att det nu även är lätt att göra detta via skärmen. Nej, men jag är otroligt tacksam och glad över att vi har så goda kollegor från alla partier i socialutskottet och att vi har haft en väldig framgång oavsett vad vi har lagt för utskottsinitiativ kan vi väl säga. Ja, och man kan tänka lite grann, det har, som du säger det här med äldreomsorg, det har ju lyfts upp lite som frågor som inte har varit på tapeten innan, som kanske har fått en annan betydelse nu i äldreomsorgen och så här. Så det är positivt om man säger, och sen även vi pratade lite grann i början här om digitala möten och att man kan samarbeta kanske lite mer region och kommun. Så det finns ju vissa saker som jag tänker att man vill jobba vidare med, som man inte får släppa nu när pandemin verkar att minska lite grann och vi får igång vaccinationerna. Hur tänker du på det? Jo, absolut. Alltså, allt det positiva som vi har uppnått, inte minst att digitaliseringen har tagit jätteskutt framåt. Saker som vi har försökt genomföra under flera års tid har plötsligt gått att lösa på bara ett par veckor. Och där såg vi att när situationen förbättrades under sommaren 2020, då gick det tyvärr väldigt snabbt tillbaka i gamla fotspår igen. Så där gäller det ju nu att vi verkligen tar tillvara. Jag märker ju att den äldre generationen, mina föräldrar till exempel, som har varit lite skeptiska till digitala hjälpmedel, har ju också sett fördelarna med detta. Och det tror jag både kan effektivisera vården och också göra den mer tillgänglig på många olika sätt. Så att här handlar det om att dels identifiera vilken lagstiftning vi snabbt behöver rodda i och sedan att möjliggöra det här helt enkelt. Jättebra.
Om vi nu, då har vi pratat lite om pandemin och det går inte att komma under detta, men det här utskottet och dina ansvarsområden är ju jättemånga. Det är hela från socialpolitiken till hela sjukvården, så att det är ett jättespann i de här frågorna. Så jag tänker om vi går över lite grann och pratar lite hälso- och sjukvård. Där vi pratade om utskottsinitiativ innan, och då har vi även lagt ett om utrotad livmoderhalscancer. Det är ju en sak som vi kan diskutera lite grann. Och sen även är det här med vad jag känner, och vi vet alla moderater och även i landet också, det här med tillgängligheten till vården. Alla vårdköerna, det har ju hänt någonting här. De har blivit ännu längre nu givetvis med pandemin. Vad har vi för svar på de här frågorna, och vad ser vi för utmaningar, hur vill vi lösa det, vi moderater? Om jag bara kort då får börja med vårt utskottsinitiativ när det gäller livmoderhalscancer, och det vi också hade stor framgång och fick stöd så att vi fick en majoritet där. Det är ju det hoppfulla i att det finns en sorts cancer, en cancerdiagnos som det faktiskt finns ett botemedel mot. Genom att vi vaccinerar och vi screenar så kan vi verkligen vara det första landet i världen att utrota livmoderhalscancer. Och sen ett antal år tillbaka så vaccineras ju alla flickor med Gardasil. Men sedan hösten 2020 så gör även alla pojkar det. Det är ju någonting som vi har stridit för under flera år, att det skulle komma på plats tidigare. För det är klart att en sexuellt överförbar sjukdom blir lite märkligt om vi tänker att bara det ena könet ska vaccineras. Så att vi har ju helt andra förutsättningar nu. Men vi ser att trots detta så är det inte minst de kvinnorna som är lite äldre när man började vaccinera, som fortfarande, som inte fick det i skolan, som insjuknar och där faktiskt allt för många dör varje år. Och det vill vi göra någonting åt, och det har vi fått framgång i. Sedan när det gäller sjukvårdsköerna, ja, det här är ju ett land där man kan säga att köer nästan är som en naturlag. Det finns ju inte på andra ställen. Det ska inte finnas egentligen. Nej, det ska inte finnas egentligen. Men för oss svenskar är det någonting självklart att liksom leva i det här kösamhället, och där sjukvårdsköerna är en del av det. Medan andra länder inte ens känner till det. Och vi har ju varit väldigt engagerade i detta med köer. Alliansregeringen mer än halverade sjukvårdsköerna under de 8 åren man satt vid makten. Men sedan 2014 så har ju det här rasat iväg igen. Och det är klart att vi vill ju nu bland annat använda alla goda krafter som finns. Vi måste få in mer privat vård. Det är helt nödvändigt som jag ser det. Så att alla goda krafter, sätta nationella mål så att vi kan beta av det på det positiva sätt som regionerna har samarbetat, behöver vi fortsätta genom att se till att man skickas över hela Sverige där vården finns. Och de senaste dagarna har vi diskuterat varför begränsa sig vid Sverige. Vi kanske ska säkerställa att man har en europeisk rätt att söka vård där den finns, så att man får den i tid. Vi måste ställa högre krav helt enkelt. Men jag tror att privata vårdgivare är en väldigt, väldigt viktig del i detta. Vi har ju pratat, kömiljard har varit en del prestationsbaserad för oss som vi behöver justera och förändra så att den möter hela vårdbehovet, inklusive till exempel rehabilitering. Det är de delar av det vi diskuterar och resonerar om just nu. Ja, det är jätteviktiga frågor du lyfter här, Camilla. Jag vet ju också att du brinner väldigt mycket för det här med barncancer överhuvudtaget, och framförallt rehabiliteringen och den eftervården där. Det är också någonting som Moderaterna har drivit på väldigt hårt. Och det känns ju väldigt bra att vi har landat i många skarpa förslag där. Ja, vi är ju det parti som har lagt ett förslag om en nationell barncancerstrategi, eftersom vuxenvården och barnvården skiljer sig så åt. Det hoppas vi också ska kunna spilla över och få effekt på annan barnsjukvård helt enkelt. Men just barncanceröverlevarna, där ser vi att väldigt många kämpar hårt med de biverkningar som deras behandlingar har gett dem. Ja, för det gäller ju inte bara att överleva, man ska ju också leva efteråt och man ska få ett bra liv. Så att det här är ju jätteviktiga frågor, och det känns jättestolt att vara moderater, tycker jag, att vi driver på det här. Det är ett jättebra jobb, Camilla. Vi har ju, om man inte ska hamna i vårdköer och det här, så finns ju även förebyggande arbete är ju väldigt viktigt. Prevention och sånt här också. Det brinner ju du för. Ja, det gör jag absolut, Camilla, det vet jag. Så jag var ju tvungen att nämna den här frågan lite grann. Givetvis, för det är ju jätteviktigt att vi tänker om, att vi liksom vänder på kuttingen lite grann och börjar med tidiga insatser och sånt här, och utan pekpinna givetvis. Men att man får in lite olika saker i systemen där vi kan ha en nationell hälsofrämjande strategi till exempel. Det är ju någonting som vi också har diskuterat väldigt mycket och driver på. Vad är dina tankar kring det, Camilla?
Ja, det är ju så här att ska vi klara framtidens utmaningar så måste vi arbeta på nya sätt. Och det innebär att vi behöver förstärka stora delar. Jag tycker elevhälsan behöver jobba preventivt till exempel runt våra barn. Vi ser att ja, alltså, det här med coronakilo är ju, har ju blivit ett allt mer akut problem skulle jag vilja säga. För egen del i alla fall. Men alltså, vi ser ju att inte minst barnfettman ökar och vi vet vad det leder till. Att man helt enkelt får ett kortare liv i den yttersta förlängningen. Så där behöver elevhälsan arbeta annorlunda. Idrott och hälsa behöver bli ett större och viktigare ämne på barnens scheman. Och vi behöver förstärka primärvården. Vi måste se mer än läkaren och sjuksköterskan. Vi måste arbeta med betydligt fler yrkesgrupper och ge människor stöd att kunna fatta informerade beslut och kunna leva lite mer hälsosamt. Ja. Vi vet att mellan 30-40% av all cancer till exempel går att förebygga. Ja, precis. Och vi ska underlätta för detta att göra bättre val som du säger. Det är ju jätteviktigt. Och vi har ju även den stora biten av barn och ungdomar nu som kan givetvis ha en fettmåsare i bakgrunden men som mår väldigt, väldigt dåligt. Psykisk ohälsa har ökat otroligt och jag känner mig väldigt orolig nu också med pandemin med detta. Det är många barn som får illa i det här på det sättet att de kommer inte till skolan kanske. De kanske får illa. Det är den enda trygga platsen de hade var att komma till skolan om man inte har den möjligheten. Och det ökar och BUP-köerna ökar och det är en oro i samhället. Lite funderingar kring det Camilla. Hur tänker vi inom politiken där? Hur kan vi hjälpa till och stödja och hitta former för att... Ja. Dels har jag faktiskt mycket funderingar. Det här är ingenting som vi har stadfäst än i rena förslag. Men om man kan resonera och fundera lite grann så är det ju så att vi ser ju oftast redan på BVC när barn far illa. Och att man kan redan där faktiskt fundera över och se att det finns barn som eventuellt kommer att kunna lida eller fara illa framöver. Och sen lämnas man över till elevhälsan när man börjar skolan och då tappar man den här kontakten för att sedan köras tillbaka dit när man är färdig med sin grundskola. Och där tror jag att vi gör ett misstag. Jag funderar allt mer på om elevhälsan där en rektor är chef. Och inte någon som är medicinskt kompetent. Alltså det här är någonting som jag tror att vi behöver diskutera mer runt. Och i skolan möter vi alla barn. Det är liksom, det är platsen där vi verkligen kan fånga upp. Och jag som är gammal högstadielärare. Jag har ju sett många barn där signalerna är väldigt tydliga. Och där vi behöver förmodligen göra fler orosanmälningar och så vidare. Vi behöver jobba mer sammanhållet. Och vi behöver ha former mellan elevhälsan och BUP tror jag. Det finns till exempel Värmland har arbetat väldigt framgångsrikt med en mellanmodell här där man fångar upp väldigt många och kan se i statistiken att många av de barnen och ungdomarna har aldrig behövt möta BUP överhuvudtaget utan man fångar upp dem i tid. Jätteviktigt. Så förstärkt också garanti när det gäller BUP. Mm. Det är en del av det hela. Det finns oerhört mycket att säga. Där kan man ha en egen halvtimme till. Ja, och det kan vi ha alla våra områden här egentligen. Så där jag försöker att hitta lite av varje här. Nej, men det som du säger Camilla, det här är oerhört viktiga frågor. Om man säger för våra framtid, som våra barn, detta hur de mår och så. Givetvis om man kan behandla det i tid och får stöd och verktyg. Och det är ju bekymmersamt. Ja. Alltså, vi vet ju att våra barn knappast har haft det fysiskt bättre någonsin. Men svenska barn är bland dem i världen som mår psykiskt sämst. Och det är ju väldigt oroväckande varför det är på det viset. Ja, sen har vi en annan fråga som jag vet att du brinner oerhört mycket för. Som har blivit att kallas Lilla hjärtat. Där tänker jag också ska få berätta lite grann om ditt arbete där. För där vet jag att du har gjort otroligt mycket. Ja, det är jag förmodar att det inte finns någon som kan undgå att bli väldigt, väldigt rörd av lilla Esmeralda som dog när hon lämnades tillbaka till sina biologiska föräldrar. Hittades efter några dagar död under en säng. Utsatt för både fysiskt våld och svårt drogad. Som ju lyfte frågan hur vi gör med hur tvångsplacerade barn och vilka rättigheter barnet har i vår LVU och övriga lagstiftning. Där har vi sedan 12 mars lämnade vi in ett utskottsinitiativ och den 9 april så fattade alla partier förutom regeringspartierna. Vi hade alltså alla fyra borgerliga partierna, Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna bakom oss i att gå vidare med skarpa lagförslag. Det är någonting som är ganska ovanligt i riksdagen. Det blir allt mer vanligt men det är ganska ovanligt där vi nu driver de här lagförslagen. Två är redan verklighet, de trädde i kraft 1 mars och just nu så går vi vidare med att
särskilt utreda lagen om vård av unga för att få in barnens bästa. Idag är det biologiska föräldrars rätt till sina barn som är praxis i svensk lagstiftning, medan vi vill föra över detta att det ska vara vad som är barnets bästa. I Esmeraldas fall då så hade hon ju en relation till sitt familjehem men inte till sina biologiska föräldrar. Hon kände inte dem och ändå fick hon lämnas tillbaka till dem och drogproblem och så vidare. Allt det vi vet idag fanns. Men hon är bara ett exempel. De här barnen är väldigt många. Så att det här är ju en kamp som bara har börjat för att helt enkelt se till att vi stärker lagstiftningen runt våra utsatta barn. Och det här tycker inte regeringen om, kan jag säga. Nej, och det är ju en sån viktig fråga du driver här, verkligen. Och det är som du säger, att lyfta barnens rätt, det är ju det viktigaste av allting egentligen, att lyfta upp den biten. Jag tänker lite grann i framtiden här nu också. Nu, vad ser du de största utmaningarna för hälso- och sjukvården? Vad har vi moderater för förslag? Vi har ju, det finns ju mycket, vi pratar om köerna, vi har pratat om tillgängligheten. Den är ju, du kommer inte till så är det lite svårt att få behandling. Vi har vår cancervård. Den pratar vi mycket om också. Mm. Där har vi också väldigt mycket initiativ. Hur man ska, men har du något annat som du känner, det här är pipeline, läkemedel? Läkemedel är en jätteviktig fråga. Den är ju mer aktuell än någonsin. Och det är klart att vi som arbetar med frågorna, vi ser det väldigt tydligt. Men det som är så hoppfullt, det är ju att vi just nu befinner oss i, jag kallar det för paradigmskifte. För jag tror att när vi tittar tillbaka så kommer vi se att det här var ett väldigt tydligt paradigmskifte. Där man, om vi tar cancer som ändå är en folksjukdom och drabbar var tredje svensk, så finns det idag möjligheter att genom cell- och genimmunterapier, alltså det som kallas ATMP, bota en människa. Väldigt långt framskriden cancer som för bara några år sedan innebar att det faktiskt ledde till döden. Idag kan vi bota människor med hjälp av de här läkemedlen och de här behandlingarna, men de är extremt dyra. De når svenskar alldeles för sent och vi behöver ha nya finansieringsmodeller, vi behöver se till att man kan forska ordentligt på det här. Och det innebär att vi behöver få till ett antal reformer, bland annat när det gäller patienthälsodata. Vi moderater, och det känns ju väldigt väl, ligger väl i munnen för moderater att säga att vi vill att patienten ska äga sin egen data. Det gör man inte idag i Sverige, men vi vill att det ska bli så. Vi lägger också förslag på att förändra lagstiftningen så att man ska äga sin egen data. Det möjliggör att mycket av den, det finns fin forskning i Sverige och vi har kvalitetsregister som är väldigt går många år tillbaka och som är väldigt god grund för forskning, men vi har inte optimala förutsättningar för att använda dem och det behöver vi ha. Så att forskning finns i naturligtvis att vi behöver göra offensiva saker för att fortsätta vara en väldigt offensiv life science nation. Vi har ju ambitionen att vara världens främsta. Och att kunna göra att människor får rätt vård i rätt tid. Det kan man väl sammanfatta det med mycket fokus. Men också att se till att människor som får illa just nu i pandemin, inte bara barn utan också kvinnor. Kvinnohälsovården är en del, ett fokuserat område för oss nu också. Allt ifrån förlossningsvård till psykisk ohälsa och andra delar i det här. Men jag tycker man kan rätt hjälp och rätt vård i rätt tid. Ja. Det kan man väl fokusera, att vår politik handlar om att fokusera väldigt mycket i förslagen. Vi har ju lite ojämlikt kan man väl säga i landet. Om man får sin vård i tid så är det ju någonting som är oerhört viktigt att vi har de här nationella riktlinjerna, att man följer dem och att det ska inte bero var man bor någonstans i Sverige, för då ser det ju lite grann ut. Men det är ju självklart det här att lyfta upp att sin cancerbehandling och det här att man får den i tid och att sin rehabilitering, det är någonting vi också vill diskutera väldigt mycket och prata väldigt mycket om och driver på. Precis. Kvalitet i fokus tycker jag. Det blir rätt fel fokus när socialdemokrater ska smutskasta till exempel privata vårdgivare och så vidare. Vi ska fokusera utifrån vilken kvalitet som ges, att det ska vara högsta kvalitet oavsett var man är. Och för det behöver vi nationella kvalitetsindikatorer och vi behöver också en bra uppföljning. Och det är lite grann av vårt nationella uppdrag som jag ser att regionerna genomför eller är anordnare och upphandlare av vård framför allt. Och se till att säkerställa att vården kommer till våra medborgare. Medan vi som nationella politiker säkerställer att lagstiftningen är den korrekta och ger möjligheter. Och att vi sedan har nationella kvalitetskrav som vi sedan också följer upp och utvärderar. Mm. Ja. Det driver vi hårt. Verkligen, det är jättebra Camilla. Jag tänker att
Nu har vi några minuter kvar. Om du skulle få önska, vi säger tre saker som, som är det viktigaste just nu framöver. Där vi måste bara liksom hitta andra lösningar. Vad skulle de vara, Camilla, då? Du kan få önska lite grann också. Det kanske inte är där riktigt ännu, men vad ser du? Liksom, är det sjukvård eller är det hela området? Jag tänker så att hela området faktiskt. För att det är så stort och brett och man kan inte bara prata sjukvård. För mycket av sjukvården handlar om de andra frågorna också. För allting går ihop på något sätt. Så du har lite kristallkrona och lite önskan. Att vi ska hitta... Just nu jobbar vi för mycket i stuprör, tycker jag. Att man ska kunna hitta möjligheten att arbeta mellan skola, socialtjänst och sjukvård till exempel. Det är nödvändigt. Och jag ser att är det någonting vi behöver göra som är liksom en stor lagförändring, som jag skulle vilja att vi gjorde det första vi gör när vi tar över regeringsmakten, det är ju att bland annat helt enkelt riva upp hela nuvarande socialtjänstlagstiftning och börja från början. Den är skriven i en helt annan tid och världen har förändrats. Ja, så att den svarar liksom inte mot behoven och blir inte optimal. Så jag skulle vilja att vi skrev en helt ny socialtjänstlag utifrån första början, första stavelsen. Och sen är det naturligtvis att den politiska misstron mot privata vårdgivare, att de hela tiden får jobba i motvind, att vi istället ser till att vi använder oss av alla de positiva och skickliga personer och företag som vi har, men också att personalen vi har i den offentliga vården får en större möjlighet att påverka sin egen arbetssituation. Det har vi sett att det har varit fantastiskt för hur det blir effektivt och flödena fungerar i pandemin. Så minskad administration är väl kanske en sån där allmän. Ja. Att vi hittar de här vägarna som jag tror i sig är små, men som tillsammans innebär att flödena kommer på plats och människor får sin vård i tid. Jag tänker också på kompetensutvecklingen som är oerhört viktig också bland vår personal. Att man får den möjligheten att kunna utveckla sig och att kunna känna att man gör det som han har utbildning för. Det är också oerhört viktigt. Ja. Men barn som är utsatta, som får stöd och hjälp på rätt sätt, sjukvård i tid. Våra äldre. Våra äldre, en fin ålderdom. Ja, det är väl tre väldigt fina målsättningar att jobba efter. Hela spannet har vi fått in där. Jättebra, Camilla. Tusen tack för att du hade möjlighet att komma här till Digital Halland. Tack så mycket för att jag fick komma. Jätteroligt. Det här, du kommer att få hem en blomsterbukett. Som tack för hjälpen. Att du var här och delade med dina tankar och lyfte moderat sjukvårdspolitik. Och nästa tillfälle, mina vänner, då får ni boka in det 16 juni klockan 12. Då kommer Lasse och pratar med Kiki, Axén och Lin om skolfrågor givetvis.